vatten, människa består. Dessa element, och jag var bara 14. Jag steg rakt bakåt från mitt höllas och föll. Landade på änden, det var tur att rygga. Solen sken på tills åskan slog. Så att strömmen tog slut, spänning fanns det med. Hästen skulle ridas in, den satte av i sken. Det var hallonsnår och blåbärsmjölk, och en hund bet i mitt ben. Kunde bli så.